välkomna till Garveriet, en plats för omställning. Vi är en modern konferensanläggning med fokus på hållbarhet och just då omställningen. Som är riktigt små på runt 5 personer upp till kongresser upp på mot 300 egentligen. Då samarbetar vi med vår kyrka som ligger i samma lokal. Om vi håller oss bara till våra egna lokaler så kan vi ta ungefär 150 personer i videosittning. Vi kör både föreläsningar, konferenspaket. Då säljer vi som heldag eller halvdag. Det lätta sättet är att skicka ett mejl till bokning@garveriet.se så kommer vår kollega Birgitta att svara på det. Thank you.